Hej allihopa, nu är jag tillbaka med en ny video, en liten kort video. Nu har jag precis kört Mario Kart, men det är inte det jag ska prata om i den här videon om. Nu ska jag nämligen prata om att snart så ska jag åka till... Nej, jag ska inte åka till, jag ska åka med moster snart. Snart ska jag träffa moster. Jag ska snart gå och förbereda mig lite om några minuter eller sekunder. Ska jag gå och förbereda mig. Den här är uppe nu på onsdag. Ja, men jag gör den nu på söndag. Den här är uppe nu den 3 juni. Inspelad nu den sista maj. Ja. Ja, det betyder att jag snart, då ska jag snart träffa moster. Yes, och det blir videos med henne tror jag. Vi får se vad det blir för typ av videos. Ja, du får säga ja. Gilla. Kommentera. Prenumerera. Så på din kanal. Det är som missar ni alla nästa video. Ha det bra. Glad sommar. Hej då.